musik för mig och för oss är ett sätt att processa saker som man har upplevt. Det är att skapa en berättelse, sätta ord på känslor så att man sen kan lämna det bakom sig, tror jag. Dela med sig av de känslorna till allmänheten och sen liksom gå vidare. ...2018 var ett jobbigt år för mig. Och det var första gången som jag upplevde att må dåligt på riktigt. Jag fick skrivkramp. Jag tyckte det var jobbigt att gå ut utanför min lägenhet. Och Jonathan fanns där för mig i allt det där. Jag minns att när det var som värst så hade Jonathan spelat in Jag dör snart och skickat den till mig, och jag kommer ihåg att jag tänkte shit, jag vill också säga vad jag känner. Jag tror jag dör snart. Allt är utom kontakt. En dag så sa Jonathan det till mig: försök skriva allt du känner och spela in det, så ser vi vad som händer. Och då kom Hur kan du be mig? Jag tror inte vi valde att göra känslosam musik, utan det bara hände. Det var det som var rätt där och då, och det behövdes för oss båda två. När vi började göra musik tillsammans för snart 3 år sedan så kände vi inte varandra överhuvudtaget, jag och Jonathan. Och direkt när vi satte oss i den lilla studion på Värnhem, det vill säga i Jonathans etta, så klickade vi på ett musikaliskt plan och på ett personligt plan. Och idag är vi bästa kompisar, och jag är så tacksam för det.